Hej och välkomna till avsnitt 106. Igår den 10 november 2023 fick jag ett svar från statsåklagaren i Estland. Han heter Andres Parmas. Jag har ju pratat med honom sedan den 2 februari 2023. När jag polisanmälde mörkläggningen av Estonia-katastrofen. Eller rättare sagt mörkläggningen av den militära händelsen som utspelade sig på Östersjön natten den 27 till 28 september 1994. Anders Parmas kör den här vanliga varianten då. Han låtsas spela lite dum i huvudet. Han förstår inte vad en mörkläggning är och han förstår inte vad det är jag har polisanmält. Så jag fick det här brevet då från honom igår och jag svarade såklart även igår. Och jag vill påpeka återigen att när jag skriver på engelska, jag är ju urusel att skriva på svenska, än mer urusel att skriva på engelska. Men jag har ju inget val, jag är ensam och då får det får ju bli som det blir. Det är för mig oväsentligt. Jag använder mig då av Google-översättning som ni som är duktiga på engelska kanske kommer sitta och skratta nu, men det får ni göra. Det är som det är med den saken. Jag googlar, jag skriver på svenska, kör över det på Google-översättning och då blir det så här. Och så får det bli. Så ni kan läsa själv, för trots att många av den så kallade kontrollerade oppositionen tror att jag är en spion från MI6. Så är jag inte det och jag är urusel på engelska, alltså både att skriva och prata. Men här ser ni då svaret till Prosecutor General Andres Parmas. Och ni kan läsa själv om ni är intresserade, men jag förklarar då vad det är han ska göra, alltså vad han har för arbetsuppgift. Men då ska vi titta lite på vem är Andres Parmas egentligen och vad han för uppgift i det här, tror ni. Jag har ju pratat om Andres Parmas förut, men vi tar en liten repetition på vem den här karln är. Generalåklagaren Andres Parmas. Republikens regering utsåg Andres Parmas till posten som riksåklagare från och med den 3 februari 2020. Andres Parmas har tidigare haft olika befattningar i högsta domstolen och har från och med 1 juli 2014 arbetat som domare i Tallinns tingsrätt. Han har erfarenhet, som av en händelse, av internationell rättsarbete från EU-missionen i Kosovo. Även från specialistkammare vid Kosovos domstol. Från och med 2003 har Andres Parmas undervisat i olika ämneskurser i straffrätt vid juridiska fakulteten vid universitetet i Tartu. Andres Parmas har tagit examen från Tartu Ratsu gymnasium 1996 och avslutade 2005 sina studier i juridik vid juridiska fakulteten vid universitetet i Tartu. Andres Parmas är gift och han är far till 3 barn. Som ni vet så har jag stämt svenska staten, den svenska djupa staten som en del vill kalla den, för brott mot mänskligheten. Brott mot mänskligheten, aggressionsbrott, olika former av krigsbrott lyder under någonting som kallas för Romstadgan. Ni kan googla Romstadgan, folkbrott, brott mot mänskligheten, aggressionsbrott, krigshandlingar så förstår ni vad jag pratar om. Anders Parmas, som ett öde kan vi säga då, så har Anders Parmas arbetat på ICC i Haag. Han har varit domare där. Och som en annan händelse så har ju mina stämningsansökningar som jag då inte fick. Jag fick ju inte stämma den svenska djupa staten i Sverige utan mina mål har överlämnats just till ICC i Haag. Där alltså Andres Parmas har arbetat som domare. Så är ni intresserade om brott som lyder under Romstadgan, det vill säga olika former av krigsbrott som kan ha begåtts i samband med militära händelser, så kan ni läsa då Romstadgan och krigsbrott. Det är ganska spännande faktiskt. Vilka stater är det då som är parter i Romstadgan? 123 länder är parter i Romstadgan för internationella brottmålsdomstolen i Haag, där mina stämningsansökningar just nu befinner sig.
Av dem är 33 afrikanska stater, 19 är Asiens Stilla havsländerna, 18 är från Östeuropa, 28 är från latinamerikanska och karibiska stater och 25 är från västeuropeiska och andra stater. Och som av en händelse så är både Estland och Sverige parter i staterna som är med i Romstadgan. Så vi kan tänka så här, vad kan det ha för samröre? De här staterna i Romstadgan, Andres Parmas, Estonia-katastrofen, militära händelser, Åsa Myrberg. Vem vet, kanske har ett sammanhang, kanske hörs ihop. Sammanfattningsvis så har jag alltså stämt den svenska djupa staten. Och mina mål som inte fick utredas i svensk normal domstol överlämnades då till ICC i Haag. För ICC i Haag har rätten att döma efter Romstadgan. En stadga som både Estland och Sverige då är ratificerade under, om vi säger så. Att jag stämde den svenska djupa staten uppskattas inte av alla. Några av dem som tyckte allra sämst om att jag stämde den djupa staten är frihetskämparna, folkrörelsen, de fria tänkarna. De tyckte inte om att jag stämde deras älskade djupa stat. Och jag vet inte varför, men det spelar ju ingen roll. Nu är det gjort, mina mål ligger i ICC i Haag. Det är ingen som kan göra något åt det. Proceduren är så att säga redan igång. Det var det som jag hade att berätta idag. Jag hoppas ni får en fin fortsättning på helgen. Så hörs vi vidare i nästa vecka. Ha det så gott. Hej då.